Tja allihopa och mycket välkomna till en ny video här på kanalen. Och idag kommer det bli en ny reaktionsvideo när jag ska titta, lyssna och reagera på Mehmet. Och låten Gör det för man. Och faktiskt för att vara helt ärlig, jag har aldrig hört om den här låten innan. Men den är ändå i topp 5 trending. Så varför inte, det här kanske är bra. Så nu ska jag kolla på musikvideon och sen får vi se hur jag reagerar. Men innan jag börjar kolla gott folk, om ni är nya på kanalen så får ni gärna trycka på prenumerera-knappen plus klockan så att ni inte missar några notiser när jag har lagt upp ett nytt klipp. Om ni är fett taggade på att se min reaktion så får ni gärna nu är det slut. För att vara helt ärlig, det här var riktigt sjuk musikvideo. Sen hörde man knappt någonting var en sjuk. Jag vet inte riktigt om det här var bra eller dåligt. För melodin var ju helt okej. Men jag är inte så förtjust i rap. Och det här var ju riktigt gangster rap. Och sen alla vapen som var med, alla de här maskerade människorna och att de även sköt runt omkring. Ja, det kändes lite våldsamt samtidigt. Så ja, jag vet inte riktigt om det här får bra betyg. För det var lite för våldsamma scener i musikvideon och sen massa vapen skjutit sig själv och allt sånt där. Inte riktigt min grej. Så 0-5. Jag ger den här en 2 tyvärr. Och sen karaktärer, om du kollar på det här klippet, tolka mig inte som att jag håller på att sprida dåliga rykten om dig eller att jag håller på att rosa dig eller att jag kommer med negativa åsikter eller något sånt där. Utan jag bara säger nu vad jag tycker och tänker om den här videon. Så snälla misstolka mig inte negativt. För jag menar absolut inget illa alls. Ja, det var allting för den här reaktionsvideon, kära tittare. Och jag hoppas för guds skull att ni har tyckt om det här. För det här var verkligen en utestickare. Men som sagt, den var helt okej. Så ni får gärna tumma upp det här klippet om ni tyckte om det. Och som jag sa innan, om ni är nya på kanalen så får ni inte glömma att trycka på prenumerera-knappen plus den lilla klockan så att ni inte missar några notiser när jag har lagt upp ett nytt klipp. Och glöm inte att slänga iväg en kommentar eller flera om ni vill. Och glöm inte att dela min kanal och mina videos och mina spellistor till folk runt omkring som ni känner. Och sen så sist men inte minst så får ni ha det så bra så länge allihopa. Så ses vi i nästa inlägg. Tja då!